På kanal båttur då, pappa. Ja, det är du på tur. Okej, det ska du. Har du en skärpväng? Jag går ju på parkeringen till Blockerar huvudet mitt. Nej, jag säger ifrån det är någon gång. Ja. Och ger det en ett litet intryck här. Och detta är speeden vi kör i. Knotade möting här. Vi låg nästan vid kanalkanten, men nu ser det nästan ut som vi har kommit ut, så där passerar vi. Thanks, have a nice day. Sure. Det gick perfekt. Må bort och skryta till pappa här nu. Där hör dere träffar mye rart langs kanalen. Mye gøy folk. Hey Captain Wave! Nu har jag tror han ska vädda här och bli rik. Du blir rikare på detta än auktionen på Facebook. Ja, det ska inte så vanskeligt göras. Jag gick sur. Is it brave or is it foolhardy? Foolhardy? Yeah. No, you won't get me to do it either. You got like about 6 foot of to get it right on that side, or you're in the rocks. Thank you.
hjälper det. Ja. Sånn, da var vi underveis igjen i dag etter mye om og men og mye slit i starten av dagen. Fått opp stativet, så nå skal det vel bli steady og fine bilder. Penningen kan bli litt spesig på grunn av at stativet har en tendens til å hakke litt grann. Som dere ser. Jeg tror jeg får kutte penningen og bare ta shotet når det har kommet dit det skal. Der. Så sånn ser det ut. Jeg kanskje jeg zoomer inn litt. One and three quarter mile. Oh. Times two. So ok, da skal vi snart gå inn i akvadukten. Jeg står ikke i veien for deg med huvudet mitt her, gjør jeg det? Men. Og der treffer vi kaffen. Og da var vi på akvadukten da, skal vi se. Jeg får bli utover dagen.
button yeah. putting on the receiver. Här har vi det jag försökte att filma tidigare idag. Nu är vi lite närmare. Ja, då ska vi igenom en smal och liten bro. Okej, genom en skarp sving. Detta här ska dokumenteras. Ja, men det är bra för då får du lite att göra med rorpinnen. Vi bygger en bra en årscykel. Det har vi. Ja, nej, jag bara pratar för videon sin skull. Dokumenterar att vi har haft en lite sån häftig dag igår. Men det var jättegøy, det var ikke det. Et øyeblikk. Sånn ser det da ut fra kaptenens plass. Kan vel ikke akkurat kalle det cockpit, men som du ser så er båten jævlig lang. Hvor lang var den? 62 fot, det er 20 meter når han ligger. 62 fot, ja, ok. Da har vi fått dokumentert hvordan det ser ut herfra. Jeg går foran.
Yes. Stopp, pappa! Han ligger på att verka! Detta är ett problem! Jag stoppar kamera! Busy i slusene begge to. Ja. Gang vi sluser, det er å rigge opp.
Jag heter då Bjarne och slappar av. Ja, det var dagens köksvindutsikt. Det är då Bjarnes kabin. Sin himmelsäng. Ja, nu låser det då. Och då ska vi gå på bil. Och då är vi då på Market Street i Ellesmere. Häftig du puffar. Jag är en riktig turist alltså. Du går runt här med kamera. This driveway belongs to... Så det... Den ser jävla råten ut. Ja. Ska vi gå och slå på den och se om den ramlar ner? Här har du lösningen på... Det må være noe som henger tilbake sen 1930-tallet eller noe sånt. Ingen gjør noe sånt nå i dag. Du får lov å ta med det off-premises. Du må ikke drikke det der. Jo. Jeg vet ikke. En off-license. Da har du vel også lov å ha en servering. Men det er ikke primær...
Hello. Nice view. Det var därför han fick brott ut. Ja, da står pappa her og lager mat da. Ja, hun bor på Merlin. Hvordan synes du det å lage mat på gass da, pappa? Ja, det går noe greit. Det selvfølgelig, det full og har snart det finnesen er midt imellom. Åh, det ikke trinnløs regulering? Nei. Ja, det var jo litt teit. Men nå har jeg på steken og grillespyd. Jeg zoomer inn litt her. Vi skal ha her, og så har vi her noen fine, jeg vet ikke om jeg skal få plass med en del stekpanna, men de her store biffene. Ja, det blir litt spennende. Det er litt champignoner, men det ordner vi. Bishol. Det blir en luksusmiddag i dag, og så har vi hvitløksbrød i det. Da mover vi opp til pappas ansikt igjen, sånn. Jeg får beklage bildene, men det er litt trangt å stå og filme her, så vi får bare ta det som det kommer. Det får vi ta som det kommer. Det ikke plass til noe stativ her. Det ikke plass til stativ, men det ikke plass til biffene. Nei. Det ikke två ganger, så det kan bli noe litt kaldt. Ja, men det gjør ingenting. Jeg skal holde prøvålene. Men det viktig at den gjennomsiktig. Absolutt. Nå glömde jag kamera så nu har jag vevat med det. Det får vi klippa. Det får vi klippa. Så, men då har vi en matlagningssekvens. Ja. Nu står jag ju väldigt klönt här när det kan vara det som är. Skal han være.
visste jag något och gick mitt i båten. Våra låga boll, våra hus. Tror vi närmar oss en marina. Här ligger de tre i bredden. Ja. Lyden dere hører er ellinjene som går over oss her. Litt sånn landsbygdsbilder. Greier du denne svingen, tror du? Greier du denne svingen, tror du? Greier du denne svingen, tror du? Ok! Beklager hylinga. Hvor er den puben? Ok! Pubstopp! Vi tar båtpasseringen, så kutter jeg kamera.
rena afrikanske djungeln här på ena sidan. På den andra sidan går det en väg. Så jag tänkte bara jag skulle ta något trär här. Så snurrar vi så. Så detta är frihamn. Här har vi något som ligger uppe I åsen. Fin utsikt rätt ner på kanalen. Det är någon väldigt fina egendomar här alltså. Så går vi över till nabon. Litt dyreliv. Her har vi en and til. Her har vi da et hus med fundamentene sine nesten rett I kanalen. Det som sagt mange fine eiendom langs vannet her altså.
Nå nærmer vi oss tunnelmunningen her, så nå må jeg slå av lavlysmodus. Et øyeblikk.
Här ska vi börja sväva lite grann då, får vi se. Ja. Den ska jag höra båten till. Jo, men jag må ju... Du ska veva ner nu. Det är ingen annan båt på gång. Se på om en timme eller två. Ja.